Hej allesammans, det var inte länge sedan sist. Det är dags att öppna ytterligare en adventskalender. Och idag ska vi öppna Revolutions adventskalender. De släpper vanligtvis 2 varje år. Den här som är ganska standard och brukar finnas på svenska webbshoppar. Och sedan brukar de släppa en större adventskalender som brukar släppas bara på den brittiska hemsidan och sådär. Och den stora har jag inte fått tag i än, men jag har fått tag i den här. Just nu så går den inte att beställa någonstans i inspelande stund, men jag har sett att den kommer på Lyko etc. Så jag kommer förbereda en reklamlänk här nere, så ni kan använda den när den går live. Den finns som produkt, men den går inte att beställa än då på Lykos hemsida. När det uppdateras med flera stycken olika ställen du kan köpa den på, så kommer jag uppdatera med reklamlänkar här nedanför. Glöm inte bort att gärna använda dem, så att jag slipper gå i personlig konkurs för att jag öppnar alla de här kalendrarna åt er. Men nu kör vi igång. Det här är alltså Revolutions standard adventskalender. Och jag är orimligt taggad. Titta inte på lilla lappen, då får ni spoilers. Så nu kör vi, helt enkelt tycker jag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Nu ska vi se här. Jag får ta bort den här lilla sliven. Jag gillar verkligen att de har byggt koncept i år. Det är små luckor. Alltså små såna här som man, eller ska man säga, kartonger snarare än små luckor som det brukar vara. Jag gillar i regel inte såna kalender så himla mycket, där man måste stoppa in fingret liksom och trycka ut kartongen. Så det här blir perfekt. Den här ska bli så rolig att öppna. Det här brukar vara en av de kalendrarna som är allra roligast om man gillar mycket smink. Låt oss börja. I lucka nummer 1 i Revolutions adventskalender, så bara, den här kommer jag definitivt behöva min välkända lilla pincett till. I första luckan så är det ifrån Revolution då ett lipgloss, och det här är i färgen Adore. Väldigt fint nude, lite mörkare nude skulle jag säga. Inte jättemörk nude, men lite mörkare skulle jag säga än en nude för mig. Super fint. Älskar läppglans. Revolution brukar göra helt OK läppglans. Så jätteroligt. Då ska vi se, lucka nummer 2 är här. Nu är du. Det är små kartonger som är små. Låt oss se vad vi har att göra med. Här är det då i Revolution en brow gel i clear. Så det här är alltså en clear brow gel. Jag har en sån här sedan tidigare, men jag tror inte att jag har hunnit testa den. Eller om jag har det, så har jag nog hunnit testa den en enda gång, jag försöker tänka. Men en bryngelé tror jag att många tycker är roligt, och många skulle uppskatta att få i sin lilla kalender. Så det var väl bra. Lipgloss och brow gel. Lucka nummer 3. Let's go. Oh, vad hemskt. Det här är ett liquid, okej, jag trodde det var en läppprodukt. Då tar jag tillbaka det. Det här är liquid eyeshadow i färgen pink. Det ser ut att vara en duochrome från orange röd till rosa. Jag trodde det var en läppprodukt först och kände bara fuck no. Men det är faktiskt en liquid eyeshadow. Den ser faktiskt jättefin ut. I think I like it. Bra blandning hittills. Den där är jag lite sugen på att spara skuggan alltså. Lucka nummer 4, de är hittills väldigt enkla att hitta. Är det ett läppstift, och det är ett läppstift i färgen Adore. Så jag antar då att den här ska matcha läppglanset. Det här ser ut som en fantastiskt fin färg. Luktar krita. Super fin. Är det här en sån här man kan ta bort locket på? Det är det. jättefint läppstift även där. Gillar när de matchar saker med läppstiften och läppglansen. Mina favoritsaker överlag från Revolution, jag har testat väldigt mycket, absolut inte allt. Det är faktiskt deras puderprodukter till ansiktet, så det hoppas jag det kommer några stycken. Och jag gillar verkligen deras ögonskuggor och läppglans och läppstift som inte är så matta. Och det verkar inte de här vara då. Nummer 5. Älskar för övrigt utseendet på kalendern, jag tycker det är jättefint med de här stjärnorna och roséguldet. Okej, i nästa lucka så är det Revolutions eyeliner in black. En svart kajalpenna, standard, någonting som jag tror att de flesta är glada över. De flesta använder på någon typ av nivå, och bra grej att få i en kalender tycker jag. Lucka nummer 6, lucka nummer 6. En scrunchie, I love me a good scrunchie. Jag sätter den här över min tofs. Åh,
Det blir inte så bra till mitt svarta hår, hörni. Det syns ingenting. Jättefin scrunchie. Jag älskar scrunchies. Är det någonting man får fylla ut med så tar jag en scrunchie framför en nagelfil alla dagar i veckan. Lucka nummer 7. Den är lite vinglig så här. Jag är lite rädd att den ska åka i backen bland. Jag har ett berg med skräpkartonger under mig. Här är det ett till läppstift och det är i färgen Cupid. Åh, lite mer rosa, lite mer mauv. Jättefin färg verkligen. Är det lite ljust tycker ni? Är det jag som tycker det kanske bara? Vi ska se. Jag sänker lite och hoppas att ni ser lite bättre, men ett väldigt mavigt läppstift, which I like. Gillar att få läppprodukter. Det tror jag också att många av er gör. Vi ska se. Vad var det där? Var det där 7? Ja, det måste det vara. Då är det nummer 8 nu. Ska vi se vad det är här i. Oh, ögonskugga. Roligt. Det här är Makeup Revolutions 7 Pan Shadow Palette. Gud, vilken fin. Ganska så här lite mörka, lite burrigare färger. 3 skimmer och 4. Nej, förlåt. 3 matta och 4 skimmer. Superfina. Jag kan tyvärr inte behålla allting från alla kalendrar, så jag tänker inte swatcha den ifall att jag kommer ge bort den. Men jättefin, jättefin med stjärnorna och sånt här. I like it. Lucka nummer 9. Jag tror att det här är någonting till ansiktet. Oh, det här är deras blusher och det är en jättefin rosig ton. Super super fin. Det här tror jag är någonting också, typ ett blush som många kommer tycka om till hösten. Verkligen superfint. Bra blandning hittills, lite brun, lite ögonskugga, lite pennor, lite blush, du vet, mycket bra. Jag tror att det är nyckeln om man vill göra en sminkkalender. Jag hoppas verkligen att vi kan få tag i den stora kalendern, för den kommer ni vilja se. Den verkar magisk. Det är så många av er som har bett om den. Vi får se. Lucka nummer 10 så är det ett lipgloss. Och det här är ett mer traditionellt lipgloss i en tub liksom, med en sån här liten applicator. Personligen så tycker jag väldigt mycket om sån här typ av applikatörer, eller vad man ska säga, för att det är så himla enkelt och smidigt att ta med sig. En väldigt, väldigt rosa. Jag skulle tänka mig att den passar bra till Cupid faktiskt. I like it. Such a nice one. Lucka nummer 11. 11, 11. I lucka nummer 11 så är det också en penna. Och det är en brow pencil i färgen oklart. Jag kan gissa att det här är någon, nu ska vi se. En medium brown skulle jag säga. Brynpenna, det är okej tycker jag. Det är lite svårt med färgerna, men det är lite svårt med färgerna tycker jag. Inte alltid det bästa att lägga i kalendrar, just för att det är så himla så här. Alltså rouge och såna här grejer kan man oftast testa och få sig ganska bra, men inte kanske brynpennor. Fast kanske, alltså det kanske inte är så dumt. Det kanske är så pass många som är i mitten spektrat att det kan funka på många liksom. 12. Nu ligger de liksom i ordning, så jag behöver liksom inte leta. Det är 25 luckor i den här också, som ni ser, för att det är en brittisk kalender från början. Den här fick vi också i förra året. Det är mycket av den här, det ser väldigt lik ut förra året. Det här är Eye Primer ifrån Revolution. Och det här är en primer som jag inte tycker så bra om. För att jag tycker inte om genomskinliga eye primers. Jag har några som jag tycker väldigt bra om. Men genomskinliga eye primers är inte riktigt min grej. Om det är din grej så är det inte en dålig primer. Det är bara det att jag föredrar någonting som P. Louise, som har lite färg i sig. Lucka nummer 13. Låt oss se. Kom igen. Nej. Åh. Poo. Den ramlade skit långt bort. Okej, okay, it's here. Jag fick liksom gå runt, flytta på stolar, flytta på lampor för att få upp den. Men det här är alltså Revolutions Brow Crayon. Okej, okay, det här tror jag är som ett, det är det. Som ett brynvax. Svin, nice om man ska göra en bryn, alltså så här brows, alltså soap brows, trycka upp brynen grejen. Då är ett sånt här vax jättebra. Ett annat sånt här populärt är ju Anastasias Brow Pen vax liknande grej. Superkul. Verkligen i trend tycker jag. Låt oss fortsätta till 14, vi är över halvvägs nu. I nummer 14 så är det någonting mer till ansiktet. Oh, en highlighter, det här är en highlighter i en
något roséig, lite mörkare ton. Det är på gränsen att jag kan använda den, tror jag. Kanske när jag är som allra brunast. Jag blir inte så många nyanser utav pale ass bitch. Men den kanske skulle funka. Men jättefin. De här brukar vara kanon. Verkligen. Jag har använt skiten ur bronserna som brukar komma med de här. De brukar vara så jävla bra. Vi får se om det kanske är ett solpuder i 19. För det ser ut som att det är lite tema här också. I lucka nummer 15 så är det en ögonskugga till, tror jag. Det här är liquid eyeshadow i färgen rose gold. Kolla. Oj, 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 vad fin. Oj, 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 vad fin. Verkligen bra färgval. Älskar att det kommer såna här grejer. Och inte bara saker som påverkas utav, du vet, sin hudfärg. I love it. Helt ok med full size hittills. Den här kalendern är inte speciellt dyr. Jag är lite osäker på vad vi kommer få betala här i Sverige. Det var ju som sagt Fredrik som har fixelurat den här till mig som har varit utomlands. Men den brukar kosta runt 600 kanske. Oh. Sen är det ett lip gloss och det är i den matchande färgen till Cupid. Jag sa att det här läppglanset hade kunnat funka, men här har vi det som är tänkt att det ska matcha då. Så om jag inte behåller de här, jag kanske behåller någon av läppprodukterna, då kommer jag att skicka med, ja men, duorna liksom, så att de matchar. Superfin, den här är lite mer mavig och den här är lite mer nude, förstår ni? I like it. So far so good alltså. Riktigt bra. Jag hoppas de har tagit bort, och det verkar som det. Det brukar vara något lite sån här, något lite penselskit och något lite, någon liten spegelskit. Hittills så är det ju ingenting sånt. Den enda utfyllnaden är ju scrunchin. Det är ju helt okej för mig att det måste vara lite utfyllnad för att det ska bli värt för dem att göra kalendrarna. Men inget skit än så länge, allting är värt. Det här är i alla fall ett clear lip gloss. Det är ju perfekt, det önskar jag att det var i fler kalendrar. Clear lip gloss, för det funkar ju på allting. Över alla läppprodukter, över allting. Jag älskar clear lip gloss. Nej gud, vi hoppade över 17, sorry. Jag tog 18, 17 var lite längre ner. Sorry, sorry. I must it. Åh nej, bara för att jag precis, helvete, pratade om en sån här liten jävla skitpensel. Så fick vi en liten jävla skitpensel. Det här är en liten snedskuren pensel. Jag förstår liksom inte hur jag, ah. Okej, okay. Det är okej. 19 tar vi då i alla fall. Så får vi se vad det blir utav det. Nu ska vi se. Det här är deras baking powder. Och jag skulle gissa, färgen står inte, men jag gissar att det här är banana. Lite för mörk för mig, men jättekul grej. Jag tror att många älskar ett bananpuder. Trots att det inte är så trendigt längre, så tror jag att det är många som fortfarande använder det i sin varje dag grej. Så jättebra, verkligen. Sedan är det lucka nummer 20. Det betyder att det är 5 stycken luckor kvar. Nej, men älskling. Det började ju så bra. Vad ska jag med dig till? Vad ska jag med er till? Superfina former, men jag kan inte jobba med så här små penslar. Det går inte. Jag kan inte. Jag vill inte. Lucka nummer 21. Oh! En läpppenna! Och den här ser svinfin ut. Väldigt lik den första. Väldigt lik den färgen jag har på mig idag. Och jävlar, den där ska jag ha kvar. Jag älskar läpppennor. Den ser skitfin ut. Löjligt fin ut, såg den faktiskt. Åh. Lucka nummer 22. Nej. Men snälla. Jag trodde vi var över det här. Vad sa jag precis? Jag pratade too soon alltså. Det här är en liten pensel i alla fall. Orkar inte ens. Jag trodde liksom att vi var över det. Det hade ju börjat så himla bra. Åh nej. Vad ska jag? Förlåt, men berätta för mig vad jag ska ha den här till. Om man skulle lägga foundation med hela den här, eller i hela ansiktet, då skulle det ta en timme liksom. Nope. Men gud, nu gick jag förbi igen. Det här är 23, det där var 24. Sorry. Jag läser ju inte ens idag tydligen. Nej men snälla. 23, där är den där lilla jävla spegeln. Alltså på riktigt, jag trodde att vi hade undkommit det. Men jag fick alla penslar och den här lilla jävla spegeln ändå.
Jag är så besviken på dig just nu, Revolution. Alltså, det är väldigt många bra produkter hittills, så att det är inte så att jag klagar på själva kalendern. Men jag trodde att vi var över det här. Jag hade hellre fått en tofs eller ett hårspänn eller något. De här liksom använder ingen i hela universum. Sista kommer vara en palett, för det är det alltid. Och det är det, hoppas det är en som jag inte har. Åh, jag tror att det här är en speciell. Det här är Revolutions Reloaded Midnight. Kolla! Jättefint med lite stjärnor på framsidan. Och kolla. Åh, jävlar vad fin. De här lila, de här grå. Det här är perfekt nu till vintern och hösten. Definitivt, den här tror jag många kommer tycka om. De här reloaded paletterna finns i massor utav färger. Och jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag har 8 och jag älskar alla. Så vitt jag vet, jag kommer inte ihåg att någon är dålig. Alla jag har testat är jättebra. Så att den här är jag jättetaggad på. Fuck yeah. Det var kalendern, hörni. Så här ser den ut, den är tom. Som en liksom en liten låda. Och det var ingenting som gömde sig bakom. Skitrolig kalender verkligen. Jag önskade att vi hade blivit av med de här små skitgrejerna. Men ärligt talat, det är väldigt få kalendrar som inte har lite utfyllnad i sig. Det är en del av adventskalenderdelen. Just nu vill så ser ni en sammanfattning på allting som var i kalendern. Om det kändes som att ni hade missat det. Eller missat något. Jag hoppas att ni tyckte om den här kalendern. Så fort det finns en reklamlänk så kommer jag att lägga den här under. Jag kommer också uppdatera er på min Instagram. Där ni får snabbast information om ni vill vara helt säkra på att ni inte missar några kalendrar. Så följ mig på Instagram, för jag berättar där dagligen om det är några som släpps. Och om det kommit nya och så. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Prenumerera jättegärna så blir jag jätteglad. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!